Men nu ska vi byta ämne och ni ska få träffa den här personen. Johan Eriksson beskrivs ofta som en av Sveriges skickligaste brottmålsadvokater. Och år efter år utses han till advokaternas advokat. Den som flest kollegor skulle anlita om de var i behov av en försvarare. Mest känd är han kanske för att ha försvarat terrordömde Rakhmat Akilov. Men han har redan från tidigt i karriären syns i högprofilerade fall med stor mediebevakning. Han mår av naturliga skäl inget vidare. Efter 3 decennier i yrket blev han i år hedersdoktor i juridik vid Stockholms universitet. Och snart kan han också titulera sig som författare. Välkommen hit! Tack så mycket. Det var en väldigt kort presentation. Tittar man på ditt CV under alla de här åren så har du varit med om det mesta i rättsväg, känns det som. Ja, jag har gjort mycket olika saker. Mm. Ja, vi ska tala mer om ditt författarskap också. Men jag tänkte börja med den ytterst ganska komplicerade, eller inte komplicerade frågan. Vad är rättvisa, tycker du? Om man ska ta det jag sysslar med då, brottmål och det, så är rättvisa egentligen god demokrati. Att man döms på ett rättvist sätt, att man får alla de rättigheter man kan tänka sig och sen så dömer domstolen rättvist utifrån det. Mm. Väldigt många människor, och framförallt kanske i den politiska debatten, rättigheter i kombination med att man har begått grova brott får folk att gå i taket. Hur ser du på det? Och jag märkte det. Jag märkte det om inte annat i samband med att jag försvarade Akilo och utsattes för liksom ett hot som jag aldrig har sett liknande. Hot och hat. Och folk skrev till mig och undrade hur gödsarna jag kunde vara en terrorists förlängda arm och så. Så att det fick mig ju att verkligen förstå att det är så. Och det är ju en okunskap och det är också kanske en del i samhällsdebatten, vad vet jag. Mm. Vad är den största okunskapen kring vårt rättssystem? Att längre straff ska skapa ett bättre samhälle, tror jag faktiskt. Den finns ju ända upp i riksdagen faktiskt. Mm. Ja, vi kan återkomma till det, men jag tänkte på det här med rättvisa och vilket är ditt första minne av orättvisa i ditt liv? Kanske någon gång från skolan faktiskt. Sådär. Om man lämnar att man liksom fick lite mindre glass än någon annan. Så är det kanske från skolan att man kunde få någon gång liksom en känsla av utanförskap någon gång. Sådär. Att man behandlas olika beroende på vem man är eller vad man har för föräldrar och så. Det kanske är det. Mm. Är det en av de anledningarna som gjorde att du valde juridiken? Eller hur kommer det sig? Nej, alltså det är ju... Jag jobbade i skoaffär, träffade min fru och så tänkte jag att man kanske måste göra något annat. Inga akademiker i familjen eller så, så jag sökte till enstaka kurser på universitetet och läste juridik och gillade det direkt. Och sen kom jag in på juristlinjen och då kände jag direkt att det här är min grej. Ja, vad var det du gillade? Alltså, plötsligt så var det betyg som avgjorde. Man behövde aldrig vara någon särskild person. Det var rättvist. Alltså betygen räknas plötsligt, inget annat. Jag gillade det mycket, mycket och jag gillade juridiken. Jag tyckte att det var liksom... Ja, jag gillade det. Då finns det någon slags ändå patos i dig som kanske har med barndom att göra ändå? Det här med att bli dömd på oklara grunder? Och för vad man... Jag gjorde mycket skit när jag var liten faktiskt. Fick nog skulden för något som jag inte hade gjort också ibland. Men... Ja, kanske. Jag tror ju att det är så att alla har någon sån där sak som passar en. Sen gäller det bara att hitta den. Mm. Faktiskt. Ja. Vill man ju veta vad du gjorde för skit när du var liten också. Ja, det vill ju alla. Alltså jag tror att om jag hade varit liten nu så hade man nog sagt att jag hade någon form av diagnos. Jag har liksom svårt att sitta still och alltid kommit på mycket idéer och alltid behövt liksom fylla mina dygn med mycket saker. Du har ju arbetat som försvarsadvokat sedan början på 90-talet. Ja, alltså, ja, precis så är det. Precis, och hur har din syn på människor förändrats under den här tiden? Mm. Radikalt. Verkligen radikalt. Jag är alls inte så fördömande som jag var innan. Och som jag hör andra är. Jag hör ju människor prata om det. Och när man är advokat som jag så gillar ju folk att prata om mitt jobb så där, när man ser. Så då tycker jag det här fördömandet, det har helt försvunnit. Jag har lärt mig att människor kan göra ohyggliga saker givet att förutsättningarna är fel. Liksom. Så det är på det sättet har jag verkligen förändrats. Så är jag nyfiken och oerhört intresserad av människor. Mm.
människor kan göra ohyggliga saker givet att förutsättningarna är fel. Och lyssnar man på det lite slarvigt så blir det någon slags ansvarsfrihet i det begreppet också. Hur ser du på det? Nej, det är det ju inte. Ibland kan det ju vara det. Du kanske kan döda någon för att försvara dina barn. Men så som det beskrivs av din motpart så kan det ju vara att du gör någonting alldeles förfärligt. Det vill säga mörda någon, medan mitt uppdrag är att säga att du gjorde det för att försvara dina barn. Jag kommer ihåg att jag försvarade en man som var misstänkt för att ha skjutit två personer. Och först var rubrikerna dubbelmördaren. Men efter första dagen i rättegången när alla förstod vad det egentligen handlade om, då ändrades rubriksättningen till dubbeldödsskjutningen. Vilket ju visar hur man kan liksom se saker från olika sätt beroende på vad man vet. Mm. Vad är det som gör att människor då i gemen har en sån lite platt bild av just kriminalitet och brottslighet? Jo, därför när vi tänker på mitt jobb eller när vi tänker på brottmål så tänker vi på kriminella. Mm. Alltså människor som begår brott oftast för att tjäna pengar eller på något sätt påverka möjligheten att tjäna pengar i framtiden. Om vi ser de här skjutningarna nu till exempel så är det ju gäng som kanske slåss om någon knarkhandel någonstans eller så. Då tänker man, då har man ju gjort det valet att vara kriminell. Men de flesta jag har inte gjort ett val. De kan ha hamnat dåligt i livet eller de har gjort någonting som jag tror i många fall jag skulle våga säga att alla skulle göra i samma situation. Och det tror jag gör att det är lättare att tänka på kriminalitet som kriminalitet och så tänker man, det där är inte jag. Mm. Många säger ju så här, skrattar och säger, skulle jag hamna i knipan någon gång skulle jag ringa dig Johan, ungefär som att det aldrig skulle kunna hända. Men jag vet ju att det kan det. Mm. Ja, men du talar om de här höga straffen och den väldigt skulle jag säga tuffa retoriken och också så har vi ju strängare straff på gång också i lagstiftningen, flera utredningar. Vad kommer det innebära, tror du? Ja, i det enkla så kommer det innebära att vi kommer inte ha plats för alla i fängelsen. Och när vi får platsbrist i fängelserna så blir fängelserna tuffare. Och när fängelserna blir tuffare så finns det inte längre någon möjlighet att behandla folk som sitter i fängelse. Utan då kommer man ut kanske farligare än vad man var när man kom in. Och då på sikt kommer det skapa ett farligt samhälle. Många farliga människor. Sverigedemokraterna argumenterar ju för att då får man väl sitta där då i princip. Helt enkelt. Det har man inte gjort så förtjänat. Det är ju många politiker som resonerar så. Man vill ju till och med låsa in barn på livstid. Så att, tror man att det är det som är liksom den liksom lösningen på problemet, då tycker jag man ska höja blicken och titta på andra länder och se om de har lyckats med det. Det har de ju inte. Men många av oss är ju väldigt fascinerade av ert arbete. Och, alltså, hur går det när du då tar ett nytt mål? Mm. Och ska då träffa, det är någon som har begått ett väldigt grovt brott. Vad är det första du gör? Det första jag gör är egentligen, om vi tänker ett vanligt mål. Jag får ett besked att någon begär mig misstänkt för grov misshandel till exempel, sitter frihetsberövad. Då kutar jag dit. Det är det första jag vill göra. Jag vill ha tag på personen i fråga. Höra vad den människan har att säga till mig. Och om de erkänner eller om de förnekar. Och hur de mår. Och skapa en relation. Det är väldigt viktigt för mig att få relationer till dem jag försvarar så att vi liksom förstår varandra. Och du säger till och med att du måste förstå dem. Ja, jag vill du ska förstå för någonting. Ja, om jag ska ta något enkelt om vi tänker en sån här nödvärn. Vi tar den här mannen som sköt två personer. Han gör en nödvärnsinvändning. Då vill jag förstå. Jag vill kunna sätta mig in exakt den situationen som han var när han stod med sitt vapen i hand. Jag vill kunna förstå honom så att jag kan tänka på samma sätt. För först när jag gör det, då kan jag ju också förklara för andra att hur skulle ni ha agerat om ni hade tänkt på det här sättet. Det är liksom väldigt viktigt. Och till slut, om man tänker på det tillräckligt länge så börjar man tänka likadant. Det är ju sällan saker är obegripliga. Inte ens Akilovs gärningar är obegripliga. Jag förstod även hur han gjorde. Men det man måste förstå är att förstå och tycka att det är okej är långt ifrån samma sak. Mm. Jag gillar ju inte kriminalitet. Jag är ju stark motståndare mot kriminalitet. Jag har ju sett för mycket elände förstås för att ens tänka tanken att det skulle vara bra. Men jag måste förstå. Akilov, alltså terroristen från Drottninggatan, är ett av de senare mest uppmärksammade målen. Men du inledde ju redan 1994 med Mattias Flink också, skjutningarna uppe i Falun. På vilket sätt har du
Vad har du lärt dig under de här åren? Om du tittar tillbaka på det som är väldigt uppmärksammat och... Om man säger i mitt jobb så finns det ju två sidor. Det ena är ju det där praktiska hantverket. Jag tänker mig att du är bättre och lugnare programledare nu än vad du var för 15-20 år sedan, eller hur? Och samma sak är det för mig. Och lugnet, alltså att man inte blir nervös när det blir uppmärksammat, det gör ju att man lättare kan koncentrera sig på jobbet. För oroar man sig för hur man ser ut eller vad man ska säga till journalisterna eller hur man ska sitta i rättssalen i det lilla, liksom då påverkar ju det ens sätt att jobba. Så det är väl en jätteskön sida då, att jag inte blir nervös längre på det sättet. Och sen så tror jag att jag har blivit bättre på att argumentera förstås. Och vågat lita på det där, att det är viktigt att förstå. Du är ju väldigt kritisk mot mediernas bevakning just kring brottsmål. Varför då? Därför att den är ensidig. Därför att den följer samma... Man kan nästan veta vad som ska hända ibland. Först så kommer media och redovisar det som något fruktansvärt, vilket jag förstår att det kan vara. Och sen kommer någon politiker på Nyhetsmorgon och säger att vi måste ha strängare straff. Det följer liksom en väldigt, väldigt tydlig mall. Och det kan jag förstå när det gäller mål som handlar om mord och så. Men ibland när jag tänker att det är vanliga människor eller människor som är lite kända eller så, att de kan bli extremt, extremt utsatta. Jag har ju biträtt kända personer som på en dag, från att liksom komma och få vara med i Nyhetsmorgon, så nästa dag så är det ingen som ens pratar med dig. Och den där sidan är inte så rolig faktiskt. Men jag tänker på en sak när det kommer till allmänhetens liksom syn på rättsväsendet och den här kanske ensidiga mediebevakningen. Ligger det någonting att domstolens uppdrag är ju att tillämpa lagen, inte att söka efter sanningen? Ja, exakt. Och där någonstans finns det ju en frustration som gör att man... Ja. Alltså, så är det nog. Alltså, sanning är ju nog en rätt ovanlig gäst i svenska domstolar. Och då, med det menar inte jag att folk ljuger. Utan att du ser någonting och berättar om det, så kommer du kommer sannolikt inte berätta rätt. Utan du kommer att ha saker som påverkar dig och så. Och om man då menar sanningen i den meningen att vi skulle veta exakt hur det har gått till. Nej, den är inte så vanlig gäst i domstolar. Tiden går så fort när man talar med människor som har många intressanta och komplexa saker att berätta. Du håller på att skriva en bok. Hjärtligt välkommen tillbaka. Det ska verkligen bli roligt. Ja. En skönlitterär dessutom. Ja, faktiskt. Tills dess, glad sommar, tack, Johan Eriksson. Och tack för att du kom hit. Tack.